4, 3, 2, 1. Start 150. Höger 2 plus över krön 80. Vänster 6, 80. Vänster 4 plus. Ner över krön nyper till höger 4. Ner Kings 150. Över krön och höger 4 minus 120. Vänster 4 nyper minus över krön halv lång till höger 5 minus 150. Håll mitt över. Höger 4 minus, pass upp till vänster 3 och över krön och öppnar och nyper något 80 till pass upp höger 2 minus över krön 60 höger 4 plus upp 180 höger 4 plus här öppnar 180 vänster 5 nyper minus över krön 40 och vänster 3 plus över krön varningstriangel till höger 4 plus som nyper över lyft 80, vänster 4 över krön 40 till vänster 4 plus över krön ner, höger 4 40, vänster 6 över litet krön 80 och pass upp krön till öppen vänster rätt i vägskäl 80, höger 6 till dubbelvarning 50 vänster 3 plus till bro, öppnar och nyper något, tar det lugnt här då, till tvärhånor höger i vägskäl, tvärhånor höger här uppe i vägskäl, som öppnar lång förbi bom 120. Snyggt. 120 alltså, litet krön 80, höger. Höger 5, 60, vänster 5 till höger 5, minus 50, vänster 5, för något över krön, 60, höger 4, minus 50, vänster 4 över krön, nyper, nyper här, 50, sen höger 4, minus över krön, 50, vänster 3, 30, höger 4, 30, vänster 5 minus till höger 5 till lyft, 150, vänster 5 över litet krön förbi älgton, 80, vänster 60, krön 80 och höger 4 plus till litet krön, 40, kort honor vänster i vägskäl. Vänster 4 till sen höger 3 plus över litet krön 30 vänster 4 minus som nyper över krön 80 höger 3 minus öppnar över krön 120 vänster 5 50 sen höger 3 plus till vänster 3 plus 80 höger 2 plus 30 vänster 5 minus halv lång till höger 4 minus 50 krön i höger 5 nyper 4 minus 5 60 vänster 4 minus över höger 5 minus 60 och vänster 3 minus 60 sen höger 2 plus till över krön 100 vänster 2 minus 40 höger 4 plus lång som nyper 3 plus 150 höger 6, 60 och vänster 4 plus
40. Vänster 5 minus, öppnar halv lång och nyper minus 80. Höger 4 plus 50. Höger lång, nyper, pass upp smalt över krön och nyper 4. Så öppnar halv lång över krön 40, vänster 5 minus, nyper 3 plus halv lång. Här kommer den, nyper 3 plus halv lång 80. Kort höger 5 minus över krön 60. Litet krön 150. Litet krön 120. Litet krön 100. Höger 5 minus till vänster 4 minus 60. Höger 5 över krön, eller höger 6 över krön förbi älgton 150. Vänster 6 över krön 30. Vänster 4 plus till sen höger 3 plus 80. Vänster 5 minus över krön 60. Höger 6 över litet krön 60 och vänster 4 plus. Till höger 5 över krön 150. Vänster 4 förbi älgton 40. Höger 6 till vänster 5 80 och krön 80. Vänster 3 minus 40. Så har du öppen höger 1 i väg här. Där var förvarningen. 40 meter efter det här och öppen höger 1. Så öppnar halv lång. Vänster 5 över krön 60, krön 180. Vänster 3 plus 80. Höger 6 över 4 minus 50. Vänster 4 halv lång, nyper minus över krön 50 och sen höger 3 80. Vänster 3 plus. Höger 5 minus över krön 150. Krön 40. Höger 5 minus, nyper 40 och sen vänster 3 plus. Till höger 5 minus över krön 80. Håll mitt över krön 50, höger 5 80. Höger 5 minus 80. Krön 100. Vänster 5 60. 5 minus till vänster 5 minus 120. Vänster 6 förbi älgton 60, vänster 4 minus 50, sen höger 4 plus, nyper över krön 150. Höger 5 minus över krön 60. Sen höger 5 över krön 120. Vänster 5 minus över krön 100. Höger 6 över krön 60. Vänster 6 100. Litet krön till vänster 5 minus över krön, nyper. Vad sa du? Här har vi vänster 5 minus över krön, nyper. Till lyft 150. Höger 6 80. Höger 4 plus över krön, nyper över krön 150. Lyft 120. Vänster 6 till lyft 100. Höger 5 minus över litet krön 100. Håll mitt över lyft 80. Höger 4 minus över krön, pass upp, nyper 3 smalt och lucka. Här kommer den, nyper 3 smalt och lucka 50. Höger 3 plus över krön 150. Sen vänster 4 minus över krön 40 och höger 4 minus som öppnar och nyper
omgående kort hornhåll vänster iväg så smalt. Passera förvarningen redan. Här kommer den. Bra kört nu, kom igen. Vänster 3 plus. Över kryper 30. Höger 3 plus öppnar halv lång till krön till vänster 6. Kinks 120. Och så vänster sen vänster 2 plus över krön 100. Och pass upp, öppen höger 1. Till vänster 2 minus, nyper halv lång. Till höger 4 plus över litet krön 100. Krön till plus, nyper 3 plus. 40, vänster 4, över krön 30, höger 2 minus. 80 meter och öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här, 60. Krön 50, höger 2 plus, nyper 100. Sen vänster 4, ner över krön 30. Och sen höger 3 plus 60. Krön i vänster 3. 80. Vänster 3 här. 80. Så har du höger 5. 40. Vänster 3 minus. 40. Höger 2 minus. Till sen öppen vänster 1. 40. Höger 4 plus över krön. 150. Känns allt bra? Ja. Sen höger 3 plus över krön 50. Nej. Vänster 5 minus. Höger 100. Vänster 4 plus 80. Pass upp. Lyft ner höger 3 smalt. Lyft ner höger 3 smalt. Till vänster 5 minus halv lång. 100. Kort höger 4 plus i vänster 5 minus 60. Vänster 5 60 höger 3 plus. Här kommer den. Vänster 5 minus över litet krön till höger 5 nyper 2 plus som öppnar över krön. 30 öppen vänster 1 kinks. 200 öppen vänster 1 här. Och så 200 och kinks. Höger 5 minus. Till krön. Vänster 5 minus. Älgton. Höger 4 plus. 100. Minus förbi älgton. 120. Och höger 5 minus, pass upp 80 meter och tvär hornhåll höger i vägskäl, 300. 300. Däckarna börjar ta slut. Ja, men stängt det där. En mil kvar. Litet grön 60. Plus 80. Vänster 3 plus till höger 4 minus. Vänster 3 minus. Till höger 4 60. Sen vänster 3 plus. Över krön öppnar 180. Vänster 6. Över krön 200. Höger 3 minus. 80. Höger 4 80. Vänster 3 plus 120.
60. Höger 5 till vänster 5 minus 60. Pass upp höger 5, 3 plus. Då väcker du 150. Pass upp vänster 5 minus och väcker till höger 1 i vägskäl. 250. Bra. Vänster 4 plus, nyper något, 80. Höger 4 plus, halvlång 60. Sen vänster 4 minus över krön, öppnar halvlång 80. Höger 4 lång över krön och sänka 100. Oj, oj, oj. Krön till vänster 5, 400. Där framme är det vänster 4 minus, öppnar halvlång 60. Vänster 5 till litet krön 120. Vad sa du? Vänster 5 till litet krön 120. Krön till höger 5 minus, extra lång och den nyper på slutet. Till krön 250. Så kort höger 4 över krön. 80, krön 250. Höger 6 över krön 100. Vänster 4 plus, halvlång över krön 200. Höger 5 minus, lång nyper över krön 80. Höger 4 plus över krön 100. Så har du höger 2, lång över krön 50. Här kommer den. Vänster 4 plus, lång, nyper, halvlång. Och så vänster 4 plus, lång, nyper, halvlång. 60 och krön 80. Höger 6, 150. Vänster 3 plus, öppnar, halvlång. Vänster 3 plus alltså, till krön 180. Vänster 5 minus, halvlång, som öppnar över krön 100. Och vänster 4 plus över krön 200. Vänster 4 över krön 60. Höger 4 150. Lyft 60, litet krön till höger 5 över krön, nyper något 200. Höger 5 över krön, nyper något 200. Vänster 5 förbi älgton 250. Litet krön 100. Så har du litet krön 60, över litet krön 150. Vänster 5. Vänster 5 minus över litet krön, ja. 150. Krön 200. Så vänster 5 minus 120. Höger 5 60. Och höger 3 plus. 60 meter här och höger 3 plus. 50. Vänster 3 plus. Över krön 120. Höger 4 minus har det väl lång 120. Litet krön 30 och vänster 4 minus 300. Vänster 3 lång som nyper 2 smalt. Lång som nyper 2 smalt alltså. 60.
höger 4 halv lång som nyper över krönet 150. Vänster 4 plus i krön trångt 50 och sen höger 4 minus 40, sen vänster 3 som öppnar lång och som nyper 3 plus för vi är i ton 250. Nyper 3 här för vi är i ton 250. Så vänster 5 nyper över krön och förbi mål 60 och pass upp höger 3 plus som öppnar.